Also ruins a lot of lives. Since when did you start advocating this kind of journalism, huh? You're the one that's always talking about increasing the stakes. Yeah, but not this way. Not at the cost of No. Blev jag arg? Förlåt, det var bara ett skämt. Ja, det är jättekul. Kom sen. Det var bara ett skämt. Vad är det? Men jag lovar att jag inte ska göra om historien. Jag har inte att hålla på så här. Okej, jag lovar. Aldrig igen. Förlåt mig. Even if we ran an accompanying article saying that this was innocent, at least people would consider it guilty.